Hejsan allihopa, det är Simon och Cedric och välkomna ska ni vara tillbaka till min YouTube-kanal. Jag har med där hemma för mig, är det bara fint. Och välkomna ska ni även vara till den andra sidan av min studio. Det var här jag spelade in min julkalender för dem som följde den. Och den har nu blivit omgjord till någon gaming-hörna, jag vet inte riktigt. För dagens video är lite av ett test. Ni är ju vana vid att se mig spela värdelösa spel, så jag tänkte att det kanske blir kul att spela något som inte är värdelöst. Jag tänkte att det kunde vara kul att testa och se hur det blev om jag gjorde som en mer vanlig gaming-video. Fast på mitt sätt, jag vet inte. Jag har ingen utstuderad plan, jag har inte ens testat spelet vi ska spela innan. Så det kanske är skit, jag vet inte. Det är ett experiment som vi gör här tillsammans. Många av er sa att ni vet att jag ska göra långa videos, detta kanske kan bli en lång video. Spelet vi ska spela är i alla fall Don't Starve. Och jag har som sagt inte testat innan, så jag vet inte riktigt vad vi kommer mötas av. Men det har fått fruktansvärt bra recensioner på Steam, så att det kan ju inte vara all bad. Okej, Don't Starve, play. Oh, characters. Kan jag välja? Ah, okej, de är låsta. Då får jag väl vara den här Sweeney Todd-figuren. Start! Obehagliga små händer. Say pal, you don't look so good. Nej, you better find something to eat before night comes. Okidoki. Är det jag där? Ooh, fancy pansy. I can pick flowers. Can pick some more flowers. Mm-hmm. Sweeney Todd, var är vi på väg? Wop, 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 wop. It's all piney. My, oh, är det bär? Pick berry bush. Can I eat it? Yes! Yeah! Okej, okay, jag gör rätt. Jag är en sten. Vad ska jag göra med fin? Ja, vi tar den också. Vi tar allt. Det är bara att plocka på sig. Man vet aldrig när man behöver gräs och blommor och... Butterfly flutterby. Jag lovar att med de här flintastenarna kan jag säkert göra upp eld. Det är bra. Eld är bra. Det ska man ha. Är det här havet? Fan vad pretty allting är. Okej. Oh, titta. En carrot. Den ska vi ha. Jäkla ninja moves. Man skulle ju vilja äta en fågel. Men det... Det kan man väl inte, I guess. Pick some berries. Vad är nu det här? Det här har jag antagligen i mitt liv. Vad är det då? Lever? Eller vad fan är det för något? Och så min hjärna. Okej, säger man inte mycket. Tools, vad har jag? Oh my god, jag har ju yxor, jag. Oh my god, okej. Nu ska vi shoppa, shop, shop. Hopp, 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 hopp. Pick det låg. Shoppa, shoppa, shoppa. Sweeney Todd, du får kämpa lite. Jag tycker det är väldigt weak av dig. Oh my god, vad hur mycket gott som helst. Shop, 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 shop. Var var mitt camp nu? Har jag ett camp? Det var här borta, va? Jag har en karta. Oh my god, världen är så stor, hörni. Det här kommer bli mer än en video. Maybe they will grow back. Ja, kanske. Okej. Det var ju här jag började. Är det här jag ska slå läger? Eller var är jag, var ska jag ta vägen någonstans? Det är frågan. Berries, pick the berries. Bing! Jag är inte helt säker på vad ska jag göra med de här scrap-pinnarna. Vad är... Jag ska överleva. Oh nej. It will be dark soon. Nej, nej, nej. Det är inte bra. Oh my god, det är ju fan... Vadå soon? Det är ju dark redan nu. Okej. Lag. Hur gör vi upp eld? Survival. Yes. Yes. Eld. Campfire. Way! Skönt. Varmt och skönt. Sweeney Todd har det bra med sin yxa. Ah, han visar hur mycket jag behöver för varje grej. Jag fattar. Okej, okay, men jag skulle behöva... Okej, okay, jag behöver mycket mer gräs. Out in the dark we go. Jag ser gräs. Mer gräs. Så, då kan vi göra en sån här torch. Equip the torch. Vi vill ju inte springa runt i mörkret. Det är fan läskigt alltså. Det är... Nej, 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 nej. Det gör inte en Sweeney Todd. Här var ju jättemycket gräs här borta. Varför är allt nedhugget för? Här är lite mer gräs. Nu zoomade det in lite dramatiskt. Varför det? Borde jag vara rädd att det ska komma någonting obehagligt nu? Hide hål. Must lead to the kingdom of the bunny man. Okej. Okay. Varför är det så inzoomat? Det gör mig nervös, hörni. So far så går det ju splendid, måste jag säga. Det är nog dags för dig att äta lite bär, tror jag, Sweeney. Så ja. Oh lord. Oh lord. Oh nej, oh nej, oh nej. Where's the killer? Oh my god. Nu är det. Jävligt mörkt är det. It's too dark. Oh fan, det. Vad händer nu? Varför är det ett grönt? Det är jätteobehagligt. Är det för att det är mitt i natten nu? Fan, jag borde gå tillbaka till mitt camp. Alltså, det här gör mig nojig.
Varför blir det så läskigt? Spring tillbaka, Sweeney! Spring tillbaka! I will walk 500 miles and I will walk 500 more. Fan är min eld nu då? Jag är vilse. Min eld är ju där. Min campfire har gått out. Det är ju så läskigt. Behöver vi mer campfire, kanske? Fast om jag gör det då... Då kommer jag ju inte ha så att jag kan göra fler såna här torches. Ja, det känns inte alls bra. I can see again. Nu börjar det bli dag. Okej, det är lugnt. We're all good, hörni. We're all good. Science! Vad är detta? Ooh! Fight! Var är jag på väg? Plocka lite pinnar, Sweeney. Det var ju spännande här borta om någon hade dött. Vi går väl tillbaka dit, I guess. Okej. Butterfly. Attack! Attack the butterfly! Take it, Sweeney! Take it! Take the butterfly! Ja, du är för jävla dålig. Ta den då! Ta den då! Nej, men vad... Kan du inte ens ta en fjäril? Det är inte så svårt. Det här är ju fan crucial. Vi behöver jättemycket gräs och pinnar. Oh, vad är det? Varför vad har de på huvudet? Hallå? Nej, okej. Inte dig. Akta dig för vattnet nu, Sweeney Todd. Du får ju, kommer ju bli blöt. Det vill jag inte. Jag såg här i min equipment att jag hade en sån här. Oh, hej! Oh, hej! Oh, hej! Oh, hej! Oh, vad hur mycket gräs som helst! Bären, morot, pinne... Jag vill utforska mer, men det är ju redan snart skymning och jag är ju inte alls nära mitt camp. Eller har jag ens ett camp? Det kanske jag inte har, det är bara... Kan jag slå camp var som helst? Här är det ju guld, titta. Hoppa, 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 hoppa! Woo! Golden nuggets! Vad behövde jag guldet för? Det var något science va? Här är det ju guld och grejer, jag behöver en till lag. Om jag bara hugger ner träd, då kan jag göra någon science. Det vet jag inte riktigt vad det betyder, men det ska vi göra. Skymningen kommer nu, hörni. Jag har inte ätit någonting. Chop, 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 chop! Så, nu har vi det. Nu kan vi göra science. Vad är det här för något? Unlock new crafting. Okej. Okay. Oh, vad är detta? Vågar jag verkligen göra min sån... Vågar jag verkligen bygga min maskin här ute? Mitt ute i ingenstans. Det känns fan risky business, måste jag säga. Vad är det här för någonting? Jump into wormhole. Vet inte om det var bra eller om det var dåligt. Okej, var hamnar jag nu då? Var är jag på kartan? Jag är jättelångt bort nu ju. Det är ju så stor värld, herre jävulen. Okej, jag är rädd det kommer komma skit som kommer typ ha ihjäl mig om jag... Sweeney, jag tycker inte om att vara här borta. Du får fan springa tillbaka till där vi var. Jag trivs inte här. Ooh, en mushroom. Aha, okej. It's sleeping, the mushroom is sleeping. Ja, man kan äta... Vad är det för något? Petals, man kan äta the petals. Du har inte jättemycket mat. Jag har mina petals, det är det jag har. Jag kan göra eld, det är viktigt. Då ska vi bara ta oss tillbaka till, vad är min... Jag är ju helt fel på det. Hur ska jag komma tillbaka till den? Måste jag tillbaka ner det här wormhole? Nej, nu är det natt. Nu är det natt, hörni. Oh my lord. Okej. Okay. Vi har the fire cooking. Vi har seeds som vi kan äta. Jag kan äta lite petals. Jag är fortfarande jäkligt hungrig. De här hjälper inte så mycket. Jag vågar ju inte riktigt gå tillbaka. Hur ska jag komma tillbaka bort här? Det var här mitt camp var. Måste jag ta mig ner till the wormhole igen? Oh. Att gå till the wormhole mitt i näsen. Det känns inte bra. Men det är ju massa vatten här. Jag kommer inte kunna ta mig... Nej, det vågar jag inte gå. Vi lämnar den stora firepitten och så springer vi rakt ner till wormhole igen. Okej, okay, det är dag igen. Det känns skönt, jag tycker om när det är dag. Han springer, vad roligt. Här är det wormhole. Åh, oh, hej! Back into the worm as I go. Nu bestämmer jag bara att... Oh, titta. Attack! Oh lord! Nej, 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 nej! Nej, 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 nej! Jag är jagad av flugor! Bin eller något annat snusk. Det är dags för som science. Jaha. Jag kan plantera saker. Vi har som en liten odling här. Och mina pines. Oh my god, vad är detta nu då? Okej, okay, trap. Capture small creatures. Det behöver jag verkligen. Jag är ju svinhungrig. Jag har inte ätit på fan på 3 dagar. Build. Ska jag göra det trap vid den här... Kanin eller vad fan var det för något? Var var den ens? Var var det rabbit holes? Det var här borta va? Här är de. Titta! Oh, jävlar, vad är det där för något? Här är min trap. Nu är bara att gömma sig här bakom busken. Kom igen, lille kanins... Kan den här feta kalkonen bli trapped, eller?
Är den på väg in i min fäll? Gå in i fällan nu då! Kom hit! Fortfarande ingenting i min fälla, det är jag lite besviken över. Jag vill ju äta en kanin, jag är hungrig! Titta vad hungrig jag är! Jag måste verkligen hitta mat, alltså jag är ju... Han är ju så hungrig, Sweeney Todd! Här hittar vi bär sist, jag måste kunna hitta bär här igen. Varför hittar jag inga bär? Jag behöver mat! Vad är det en potatis? Det var en dirt pile, nu börjar det regna alltså. Åh, det börjar regna och är på väg att bli mörkt och jag har inte ätit något! Choppy, choppy! Åh, jag är så hungrig så är det en morot på andra sidan! Åh, jag är så nära, jag kan inte nå den! Åh nej! Håll ut, Sweeney Todd, håll ut! It's a hard knock life. Nu börjar det åska också. Herregud, Sweeney Todd, vi måste ta oss tillbaka till camp. Alltså, crossed fingers nu för att det är någonting i fällan. Snälla, säg att det är lite mat i fällan nu. Vad fan. Mina träd växer och frodas i alla fall. Det är ju kanon. Plantera, kom igen. Skitsamma, Sweeney Todd. Vi behöver mat, seeds, yes. Nu ska vi hitta den här moroten vi såg innan. Det blir ju jättelätt att göra i det här mörkret. Vad fan är moroten? Vi behöver kartan. Åh nej, jag är precis vid den här jävla... Nej! Smyg oss förbi. Nej, inte attack that one. Det var ingen bra grej. Men här uppe någonstans, Sweeney, då finns det en morot. Moroten. Ät moroten. Du är in desperate need. Oh my lord, vad är det där för någonting? That is not a good time, honey. That is not a good time. Jag behöver mat, han har ingen mat. Blommor, jag får väl äta blommorna då. Varsågod, ät dem också. Åh, han är så hungrig. Är det bättre att sätta upp den här på natten? Jag kommer aldrig hitta tillbaka den. I can see again. Ja, det var ju bra. Var på kartan. Okej, jag kan se den på kartan. Det var ju bra i alla fall. Jag måste hitta mat. I need to find some fucking food. Morot. Seeds. Man vet att man är desperat efter mat och man blir skitglad för att man hittar en morot och lite fågelfrön. Men jag menar, jag är mitt ute i naturen. Det är inte som att det finns massa grejer. Det är de här flowers. Visst, men fan. En morot till. Oh yes, bär! Nej, bären! Behöver bären, Sweeney! Käka dem! Käka morot också! Stoppa magen full med gotta! Ge fan de där fågelfröna, de är mina! Bär! Här fanns mat här uppe, det är ju kanon! Vi har inte haft så mycket success sen vi började! Tools, nej, survival, nej. Vad fan är fighting? Här, okej. Okay. Jag kan göra den här. Provides a small amount of protection. Ja, definitionen av small amount måste jag ändå säga. Jag gjorde gräs och lite pinnar, men okej. Nu behöver vi skitmycket gräs, men det är snart kväll igen. Det borde verkligen vara dags att ta sig tillbaka till camp snart, eller? Titta på han. Bär, det behöver vi. Sweeney on the run! Mer gräs! Mer bär! Aldrig blivit lyckligare av bär, alltså. Vi går tillbaka till fjällen. Vad är det där för någonting? Ett ägg där. Okej. Smaj rakt in i bär! Yes! Jag hör de här jävla flugorna. De uppskattar jag inte, kan jag meddela. Han blir helt sidetrackad hela tiden, för nu såg jag ju bär här, då vill jag ju ha bäret. Nej, nu blir det kväll igen. Fan, jag vill ju utforska den här jävla ägget eller vad det var. Oh my god, vad är det här för ställe? Det här ser ut som en helvetesmaskin, jag är inte redo för det. Det här ägget jag såg någonstans, var är det någonstans? Ät några bär. Sweeney Todd. Seeds. Yes. Vad fan kan ingenting ha fångats i min fälla? Behöver jag typ lägga någon mat där? Ägget är precis här. Vi kan kolla det först. Oh my lord. What are you? Ah! Shit! Nej, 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 nej! Nej, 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 vad händer nu? Nej! Sweeney Todd! Wow, vad intensivt det var! Måste ändå säga att jag verkligen uppskattade spelet! Tack så mycket för att du tittade, jag hoppas att videon var rolig. Om du gillar den här typen av videos och om du gillar den här videon kan du väl lämna en kommentar och berätta det så att jag vet det. Så kanske jag gör en ny sån här video lite senare, kanske en uppföljning på detta när jag tagit mig förbi dag 4 av de här hemska varelserna. Så att vi kan gå in i den här portalsaken, jag är ju nyfiken på portalen! Så för att ta hand om alla kings kommer jag tycker att ni är helt fantastiska, så ses vi när vi ses. Hej!